Sameblod för att den berättar om något som många av oss inte vet eller känner till från vår egen närhistoria. Det är en film som talar om en erfarenhet och från ett inifrån perspektiv om kampen för varje människas rätt att bli sedd och respekterad. Men Sameblod är en berättelse som utspelar sig i gränslandet mellan Norge och Sverige. Vi har team, skådespelare och finansiering från Sverige, Norge, Danmark och Sápmi. Och Nordisk Film, mitt produktionsbolag, finns i alla nordiska länder. Och vi har biodistribution i hela Norden. Allt är nordiskt. Ja, men regissören och manusförfattaren Amanda Chanel och jag sa från början att vi vill göra en film som har potentialen att nå en bred publik och samtidigt inte vara rädda eller väja för att ge den ett konstnärligt djup. Och det stärker min övertygelse nu att vi gjorde ett riktiga val när vi ser tillbaka på senaste årets fantastiska besökssiffror i Sverige, att filmen har fått distribution över hela världen och att vi varje vecka fortfarande så får jag förfrågningar från filmfestivaler från